dagens recension av Salming Oval Fusion. Ja, Aero Oval Fusion. Riktigt skön klubba, en bra balans och härlig känsla. Jag gillar ju ovala på högerhanden eller översta handen. Jag tycker man får ett bättre tag om skaftet och man vet vad man har bladet. Jag, personligen så tycker jag faktiskt att jag får lite hårdare skott när jag kan greppa ordentligt. Ja, en bra grej som Salming gör tycker jag på sina, många sina klubbor nu är att de kör en vanlig linda här nere istället för One Piece-greppet. Men att de ändå delar av det här så att om man vill kapa eller... Ofta vill man ju ofta bara byta toppdelen så är det gjort på ett enkelt sätt. Men ändå är det två riktigt bra lindor att sitta på klubban. Oval Fusion på skott. Jag var inne på det tidigare. Oval är ju riktigt gött när man skjuter och det har ju Oval Fusion på högerhanden. Man vet liksom vad man har grejerna. Men det, jag tycker det blir lättare att sikta och bättre fart. Lite synd dock att inte Salming har en klubba som är oval även för vänsterhanden. Jag tycker inte man skulle ta bort Oval Fusion ur sortimentet. Men det hade varit riktigt intressant om de hade lyckats få till ett skaft som var ovalt även på vänsterhanden.